föräldrapenningtillägg. Jobbar du inom privat sektor med kollektivavtal och tar ut föräldrapenning, då kan du ansöka om föräldrapenningtillägget. Försäkringen tillsammans med föräldrapenning gör att du kan få cirka 90% av din lön när du är föräldraledig, oavsett hur mycket du tjänar. Det gäller för maximalt 180 dagar om du samtidigt tar ut föräldrapenning hos Försäkringskassan. När du har planerat in din föräldraledighet ska du göra en anmälan hos AFA Försäkring.